Välkomna tillbaka till lite mer Fortnite här på kanalen. Idag tänkte jag ge mina 10 bästa och kanske de mest underskattade platserna att landa på i Fortnite. Och det är det om du spelar solo. Det är några av mina favoritställen och jag kommer att ranka dem från plats nummer 10 till första plats. Gillar man inte att möta allt för mycket folk i början så är det de här 10 platserna som är mest underskattade och det är där det landar minst folk. Så att man har tid att lota klart och så innan man springer vidare. Innan vi drar igång videon vill jag bara påminna om att lämna en like och prenumerera om du är ny till kanalen för mer Fortnite-videos. Släng gärna en kommentar under videon på ert favoritställe eller om det är något som är fel i videon i infon så får jag rätta till det i efterhand. Tips nummer 10. Racingbanan. På plats nummer 10 så har vi racingbanan. Den ligger långt ut på kartan men man har chans att hitta 3 kistor runt om i området. Jag börjar med huset och jag lyckas hitta första kistan och en shield. Jag plockar ner en kille som jag hör samtidigt som jag dricker och lyckas döda honom. Om man sedan springer ännu längre ut mot havet så finns det en chans för ytterligare 2 kistor. Men på vägen så möter jag en som har landat där och tar ner honom lite förvirrat med min shotgun och lootar allt som han hade. Jag kommer därifrån med en grön AR, en grön shotgun, en blå bolt sniper och shield. Tips nummer 9. Stora verkstaden. Långt ner mot sydväst ligger den stora verkstaden och detta är definitivt större än racingbanan och chansen finns att man stöter på lite fler folk här. Men du har chans att hitta 10 till 12 kistor att låta innan man springer vidare mot shifty eller till och med tilted ifall man då vill ha lite mer action. Jag har otur att inte hitta någon kista i det huset som jag landar i, men jag hittar snabbt igen i lastbilen utanför. Jag plockar en kille som har lootat huset närmast och får i alla fall en ljuddämpad pistol. Jag lootar vidare och jag får tag på både en bättre pistol, grenade launcher och en blå AR innan jag stöter på en kille som har lootat resten. Jag går därifrån med allt det som han hade, plus full armor och en legendary minigun. Tips nummer 8. Moisty Mire. Om vi tar oss till helt andra sidan längst ner i sydöst istället så hittar vi Moisty Mire på plats nummer 8. Man har chans till 5 eller 6 kistor som ligger väldigt nära varandra i området. Det kommer ändå längre ner på listan på grund av att det är så mycket vatten så tyvärr är det svårt att springa i det och det är en bit till de närmsta ställena. Här i trädkojan så har man chans att hitta 2 kistor. Och vid det stora trädet så kan det finnas 3 kistor runt omkring det. Jag har oturen att bara hitta en men jag lyckas döda en kille som springer in från andra hållet i Moisty Mire. Och jag går ändå därifrån med 2 gröna shotguns, pistol, armor och medkit. Tips 7. Den trasiga staden. Den trasiga staden ligger mellan Yonk Junction och Pleasant Park. Den innehåller 67 kistor och precis som föregående platser så är det rätt långt ut på kartan och det blir en bit att springa om man har otur med ringen. Man känner igen de flesta husen från andra delar av mappen men det finns ett torn där det kan spåna en kista i. Jag stötte inte på någon där denna gången och fick med mig bra loot men saknade armor och en AR så jag hade lite otur med kistorna denna gången. Tips nummer 6. Macken. Macken ligger precis ovanför Moisty Mire och fördelen är såklart att du slipper att springa igenom sirap för att ta dig fram. Du har chansen att spåna 3 kistor och det ligger nära till ett par trasiga hus i närheten. Jag tar mig ganska snabbt igenom huset och lootar färdigt det och får tag i både shield, AR och shotgun. När jag kommer ut så träffar jag en kille som står uppe på macken som jag lyckas plocka ner. Jag tar mig till den sista kistan och får ihop 100 shield plus en hel del extra och en grön AR samt en shotgun. Har man tur kan man ta sig till Retail Row och plocka upp den sista killen där som bär på loten ifrån hela Retail Row. Tips nummer 5. Huset vid sjön. Då menar jag inte det huset som ligger i mitten av Loot Lake utan de 2 som ligger väst om Loot Lake. Där kan man få tag i 3 kistor och man börjar ganska centralt på mappen så man har mycket alternativ efter. Jag ser att det landar en kille i det andra huset jämte mig så jag är snabb på att loota färdigt den första byggnaden
Jag får tag i en legendary scar längst ner och springer över till honom. Jag försöker såklart vara smart och bygga mig upp vid sidan av honom, men han hör mig så jag får ta skydd ännu en gång. Han har byggt för trappen så jag kommer inte upp den vägen heller, så jag börjar jaga runt på samma ställe igen. I samma stund som jag försöker gå upp där så redigerar han sitt bygge och smiter iväg ner i trappen. Men efter en liten stund så hittar jag honom och tar ner han med min blå SMG. Ingen armor eller shotgun med mig därifrån, men en legendary scar är väl svår att klaga på i alla fall. Tips nummer 4. Felparkeringen. Precis under Shifty Shafts kan man hitta bilen som har felparkerat uppe på taket och den höga trästolen. Man kan hitta 3 kistor här. Anledningen till att den rankar högre än verkstaden är för att det är mindre folk här och det ligger ändå nära 2 större ställen för att man ska kunna gå igenom de sista killsen där om man är snabb. Jag tar mig snabbt igenom de 3 kistorna utan att något motstånd springer på mig. Jag löper vidare med full shield och lite till. Jag har även en sniper, en epic scar och drar vidare mot Shifty. Tips nummer 3. Berget. Berget ligger strax över Salty Springs och i vissa fall så kan du hitta 3 kistor uppe på det. Och ser man inte kistorna från luften när man kommer och svävar över så har man alltid Dusty Depå, verkstaden och det vita huset precis i närheten och därför rankar jag det så högt. Jag har lite tur och jag hinner plocka både den första kistan och även det vapnet som är där i innan de andra 2 landar och gör det. Jag skjuter hejvilt och sticker efter på någon goose chase innan jag har tur att få första killen i luften. Den andra killen har samtidigt hunnit ta den andra kistan och stå med sin minigun, men jag tar ner honom. Och trots att den sista kistan inte hade spånat så går jag därifrån med grön AR och shotgun samt en epic minigun. Tips nummer 2. Containeryarden. Sydöst om Tomato Town ligger gården med alla container i. Den rankar jag på andra plats för att man har chans till 8 kistor runt omkring i alla containerna. Det är ett lite större ställe men trots det så tycker jag inte att det landar så jättemycket folk där och plus då att det är ganska så centralt. Jag landar vid första kistan och plockar upp en AR. Jag dödar första killen och får tag på hans shotgun. Jag fyller på med shield och efter jag har tagit andra kistan så hittar jag en stor pot som jag dricker. Den andra killen har jag lite problem med innan jag lyckas döda honom och springer över och lootar ännu en scar. När man är klar där så ligger det nära till skogen där man kan hitta ytterligare 3 kistor i lastbilarna om man har tur. På plats nummer 1 så hittar vi den lilla verkstaden. Och nästan mitt i kartan så ligger den. Jag rankar denna platsen som nummer 1 bara för att det är inte jättemånga som landar där. Det finns jättemycket loot både på marken och tillsammans med de 6 kistorna som finns att spåna där så ligger det även väldigt centralt. Var cirkeln än kommer så har man sällan långt att springa och man har även massor av ställen runt omkring att välja mellan för att loota vidare. Jag landar på taket och jag får tag i en AR. Det landar precis någon under mig så jag jagar efter och dödar honom innan jag hittar en pumphagel. Jag hör att det kommer någon samtidigt som jag tar den andra kistan och jag vänder mig om och lyckas ta ner honom också. När jag springer in i nästa hus är det en som står på baksidan och jag löper efter och inser att den kistan redan är lootad. På vägen in i sista huset är jag riktigt nära på att dö. Men efter lite om och men så lyckas jag plocka ner honom. Men i den kistan som han hade tagit var det bara en grå AR och bandage. När alla borde vara döda i alla fall så tar man upp på skorstenen för att ta den sista som man kanske borde egentligen ta när man landar. Men bara för videons skull så vill jag visa var den var någonstans. Det var mina 10 tips på de bästa och kanske mest underskattade platserna i Fortnite. Tveka inte på att lämna en tumme upp om du gillade detta och prenumerera om du precis har hittat hit och vill se ännu mer Fortnite-videos. Glöm inte heller att lämna en kommentar om det skulle vara något som är fel i videon eller om det är så att du hade rankat de olika platserna på ett annat vis. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ha det!